Tjena och välkomna till en helt ny vlogg på min kanal. Idag så, vi har precis fått sola. Klockan är rätt mycket. Världens klubb typ. Men liksom, alltså, jag har inte orkat resonera Halloween också. Men nu ska vi till pancake. Jag ska kolla alla frågor idag. Ja. Så där ligger Target, som jag var vid igår på bloggen på bokkvällen. Så, men vi syns inne på den. Nu är vi inne på Publix. Sen blåser jag liksom, men det är jättejobbigt. Men jag håller på och letar efter något jag kan ha till min testar något drickor video. Någon som är säker är Mountain Dew och någon smak. Och jag sen vill bara testa. Jag ska inte kolla. Men så att det är Halloween då, så kommer inte jag få så mycket services. Men vet. Vi ska gå till ett ställe. För att vi ska göra massa Halloween-grejer. Så kan inte vlogga då, så att vi syns efter det. Nu ska käka så syns då. Nu är vi typ på väg till nästa ställe. Jag är min pizza. Man fick så här mycket godis. Och nice. Så nu ska vi till nästa ställe, så vi syns efter. Nu sitter vi och äter här på Buffalo Hot Wings. Men alltså kolla på mig. Jag får inte så. Så sjukt mycket alltså, men jag heter Björn och kommer sen när jag kommer hem. Nu har vi kommit hem från den här halvan grejen. Men alltså, kolla det här godiset. Kolla, om jag lägger min arm här. Ni ser ju högskolan här. Hela den här filmen med bara godis. Så det är skit. Vi fick massor här. Påsar med South Beach och Swedish Fish. Så det var alltså nice. Men så jag fick lite tvivl. Men det var inte så lång vlogg, så precis som man, glöm inte att likea, subscriba och tryck på notification för att jag inte missar något kul. Så syns vi med.